Vi ska ännu en gång titta på de billigaste husen du kan köpa i Sverige. Vi är på Hemnet. Vi tar alla typer. Hitta bostad. Och väljer ju då billigast först. Mycket tomter och stugor och annan sån skit här i början. Det är mycket som du kan köpa. Som här, jag kan köpa vecka 20. Sitta här med de här nissarna. Det vill jag inte göra. Jag är inte intresserad, utan jag vill ha ett helt hem. Och här har vi det första hemmet. Spångbergsvägen 34B i Filipstad. 60 000 spänn för 46 kvadratmeter. Det är ändå ganska dyrt för att vara en av de billigaste grannarna i Sverige, ska jag ändå säga. Vi har tittat på lägenhet som kostar typ såhär 20 papp. Filipstad. Var har vi Filipstad nu då? Ja, men det är ju här mitt i skiten då, va? Men det verkar ju ändå ligga i centrala Filipstad i alla fall. Jag vet inte hur mycket där. Kanske inte, det är inte så stort ser det ut som. Det hela Filipstad kanske är centrala Filipstad. Jag vet inte. Men titta. Det är natur runt omkring. Trevligt. Jag ser direkt att här har det bott en man. En ensam man har det bott här. Jag ser dig på soffkuddarna och den där mattan. Ja, det är en deppig inredning. Jag är ledsen. Det är en deppig inredning. Det är nog, om det är en äkta soffa så är det ändå kanske en dyr jävel, för jag ser det på de här små tossingarna. Möjligtvis en designsoffa. Den ser ut att ha sett bättre dagar dock, för det där hjulet ser inte ut. Det ser inte rätt ut. Men ja, inte mycket. Det är en plantan då. Och det är definitivt en man som har bott här. I'm gonna conclude that it's a man. Ja, men det är inte så här få plantor annars. Den enda plantan som finns, det är något som ser ut som gräslök. Alltså, ja. Men i övrigt, om vi skiter i inredningen då. Jag hade kunnat tänka mig stolen, det ska jag ändå säga. Jag hade gärna tagit stolen. Skitsamma. Hyfsat ljusinsläpp. Det är inte jättestora fönster, men det är nog liknande fönster som jag har i min lägenhet. Jag har nog lite större fönster här, men det är ändå så här, det är hela väggen typ. Det är ändå bra. Ljus är viktigt för att man ska må bra i själen. Väggarna, jag vet inte om tapeten ska vara så fläckig eller om den bara åldrats. I vilket fall så är den inte så snygg, och jag hade rekommenderat att man antingen tappar sig om eller man bara kan måla över skiten, jag vet inte. Golvet, ändå bra. Det fryser inte på vintern för det är jävla mycket element, det är kanon. Vidare kommer vi in i hallen. Här har tapeten också sett bättre dagar. Ja, golvet också för den delen. Jag är neutralt men ändå mönstrat, om ni förstår vad jag menar. Som jag har sagt i tidigare sådana här videos, så förstår jag inte hur man kunde välja det här. Ja, man tyckte ju det var modernt och nytt, man bara jävla plast. Den här nya uppfinningen är fantastisk. Vi smäller in det överallt. Jävla nylonmatta, det är pissfult. Men, jag har sett värre sådana mattor. Den är inte brun åtminstone, så länge de inte väljer de bruna, för de är hemska. De vet, de här brungula, usch. Jag tycker ändå att de här grå är bättre, alltså. Jag menar, det är lite mer neutralt, även om det är mycket mönster fortfarande. Ja, det är Råborg hallen i övrigt. Det är väl inget fel på dem. Jag tänker att man kan ju ta bort de här dörrarna och sätta in någon skjutdörr istället om man nu vill det. Eller så byter man bara ut handtagen så känns det, målar om dem, de känns lite fräschare. Inget problem. Vi ska komma ihåg att skiten kostar 60 000 kronor. Det är inte mycket pengar. Du har råd att renovera om du köper detta. Oj! Här är som en liten ytterdörr fast i inomhus. Såna här är lite märkliga. Det här är också något man satt in på typ 60-talet. Man vill ju inte ha dörrar inomhus om det inte är in i ett sovrum eller på typ toaletten. Man vill ju ha liksom ett in i vardagsrummet. Vill man ju inte ha en dörr man stänger. Man vill ju ha ett flöde, tänker jag. Men, de markar ju tagit bort den andra dörren och man kan ju montera ner den här skiten om man inte vill ha den. Då är det ju bara öppet in. Det är synd att inte det golvet är här ute också. Det hade varit så mycket bättre. Men skitsamma. Mer gräslök, säger jag. Det är samma gräslöksplanta som man har flyttat, eller den är nog plast den, tror jag. Den är så riktigt. Krukan får inte plats i den andra krukan heller, by the way. Ni behöver en större kruka. Sticker ut. Ja, det är inte lätt, det är ju tufft. Men mer garderober, jävligt mycket garderober och bra förvaring. Lite trist toadörr. Den är också väldigt så 60-tal, men det kan man ju byta ut. Man kan köpa en ny vit, jag menar de kostar inte så mycket. Titta! Det är en man som har bott här, jag säger väl det. En man som har kvar sin studentmössa på hatthyllan. Det är intressant, han har tömt det. Eller är det vad han har? Han har två par skor och en studentmössa i hallen. Det är det. Japp, ska jag ut och måste visa att jag har tagit studenten. Oj, ja, oh, jävlar, vad är det för något? Det ser ut som något så här nuclear button. Ja, nu har jag tröttnat på grannen, jag skickar mina nukes. Ja, det är ju en tydlig ton i badrummet. Det måste man ju verkligen säga. Beige är det. Riktigt beige. Det här behöver ju en uppfräschning. Det ser inte ut att vara en katastrof, men det luktar ju. Alla såna här badrum, fuktskada is about to happen. De har inte renoverats på typ såhär, vadå, 40 år. Det kommer att spricka och gå åt helvete. Trust me, I've been there. Jag har lärt om mina misstag. Det är också jävligt dålig förvaring på toaletten. Här är ju för sig något skåp. Men man vill ju ha något skåp här som man kan ha sin tandborste. Man vill inte ha tandborsten liggandes här. Även trevligt om det är något skåp under här som man slipper se den här skiten. Men om man nu renoverar, du får ju putta in. Jag vet inte vad det kostar att renovera i Filipstad, men räkna på 100 lök. Du får putta in mer än vad lägenheten kostar för att fixa badrummet. Men ja, it needs to be done. Och det är en dansk. Yeah, det är Bemse och det är kylling. Det är alltså en dansk man som spelar frisbee. Det är ändå kul att plussa ihop så här vem det är som har bott här. Jag börjar få en tydlig bild av vem den här personen är. De har inte tagit bort dörren, by the way. Dörren är fortfarande kvar och den hade jag tagit bort om jag bodde här. Återigen, golvet tycker jag ändå är ganska bra. Den här filten du har valt att lägga, den är lite äcklig den. Alltså med så här lite så här sammet, eller vad är det där för något? Det som det har hänt snösk. Vad är det för bok? Den...
Dan Brown. Okej, okay, det är en dansk man som gillar frisbee och som är väldigt stolt av att han har tagit studenten som läser Dan Brown. Vad med? Alltså, han har på dalahästar också. Det är en udda hobby. Men okej, okay, ja. Nice, my dude. Oh, det var deppigt. Det var deppigt igen. Den hjälper inte där. Jag vet, det är för att teka bakstycket på det här för den är ful. Men köp en burkfärg för fan och måla över det. Måla baksidan vit eller något. Grå. Den där, det ser bara sumpet ut. Oh, jag känner mig lite taskig mot den här danske mannen. Förlåt danske man. Det är inte meningen att vara taskig. Men vad fan, det är ju öppet mål. Jag kan inte hjälpa. Jag tycker också det är lite obehagligt med vuxna människor som har alltså gosedjur hemma. Har inte dig. Sluta med dig. Man slutar med dig. Du är en vuxen dansk man. Du ska inte ha en björn där. Jag skiter i om det är din björn du hade när du var liten. I en låda i garderoben. Så det var balkong. Det är ju trevligt. Jag ser lite såhär märkliga skavanker här nu dock. Det är lite så här. Ja, det är skavt och jävligt. Man får. Det är mycket målarfärg som ska till. Men det kan ju bli frävt man bara fixar till. Oj då. Ja. Fixa till som sagt. Det krävs för det. Yeah. Men man får ju ta bara en skrubborste. Sen så är det ju någon form av, du vet, grönsåpa. Sen så är det ju bara ligga och skrubba satan. Och så köper man ju sådana plattor från Ikea. Ni vet ju om träplattorna. Och så lägger man det. Sen är man hemma. Sen kommer det se hur fin ut som helst. Jag menar, det är ju trevligare med gula sådana här än det grå typ. Och sen sätter man ju för någonting här. Man köper, du vet, den här jävla bambubast eller något. Så skit. Hänger upp något balkongtyg eller något. Jag vet inte. Det är något som täcker där tråkiga. Lite plantor. Här kanske man har en liten tomatodling. Vad fan vet jag. Ändå trevligt. Oj. Jävlar. Grönt. Ja, så att det var ny kyl och frys. Det är bra. I övrigt så är det inte mycket som är bra här. Det kan jag inte säga. Såna här kan vara trevliga om man fixar till det och det inte ser så sunkigt ut. Jag har inget emot så här gamla kök egentligen. Men det är när de väljer en sån här grön högglans lackfärg. Och sen så har den här då danske mannen valt att matcha detta med liksom blåa stolar. Ja, ingen matta, ingenting. Lite deppet. Rätt deppet faktiskt. Man behöver inte byta ut hela köket. Man kan ju bara ta loss de här jävla luckorna, skrapa bort färgen, måla om dem. Det är ett jävla jobb, men det kostar inte mycket. Det kostar mest tid. Så det hade jag nog gjort om jag skulle köpa den. Om jag är barling on a budget, då är ju badrummet är viktigare att fixa än allt det här andra. Spisen ser också ut och sett sina bästa dagar, men det är inte så många tusenlappar att skaffa sig en ny. Matchat med klockan, ja, grönt och grönt. Ja, det är jävligt mycket skåp och måla om. Du har ju en halv veckas jobb framför dig minst. Men man får väl ta lite i taget eller något, jag vet inte. Det hjälper ju inte heller att fotografen har tagit med blixt här inne. Alltså det är allting ser lite sunkigare ut när man fotar med blixt. Det ser lite övergivet ut om du förstår vad jag menar. Och det är det ju inte, vi har ju den danske mannen. Ja, fläckiga och jävliga är de. De behöver verkligen fixas till. Jag är inte ett fan av den typen av blandare heller. Man måste liksom skruva på dem. För det är så jävla svårt att få en temperatur man vill ha. Ja, här har vi huset. Ja, det är inte, ja, visst. Det är ju vad man förväntar sig för 60 000 kronor. Det är en fyrkant som man bor i. Och här har vi, oj då. Ja, det skulle behöva bättras på lite här på utsidan också. De ser rätt deppiga ut. Men min tomatodling kanske kan fixa till det, jag vet inte. Det är nog ganska stora balkonger måste jag ändå säga. Nu har man ju inte en sån stor, man har nu en sån liten. Det är nu en av de här små balkongerna man har. Men still, absolut, för 60 000 spänn. Lägger man sig en till 15 000 till så kan man istället köpa en här orangea drömmen. Lite större lägenhet till och med, en tvåa. Ja, ser ut att vara trevligt. Det ser ut att vara trevligare hus än det är i Filipstad, måste jag ändå säga, när man tittar så här utifrån. De har liksom tagit hand om detta lite bättre. Det ser inte ut som att balkongerna håller på att falla i sönder på det här huset. Men vi vet ju inte hur det ser ut på insidan, så vi får väl kika lura. Ja, vi porten, det är ändå en trevlig port. Det här kan ju då backa. Sen är frågan, vänta, jag måste bara titta. Innan vi fortsätter titta så måste jag bara titta, var ligger den här skiten? Ja, men det är ju typ nästan samma. Så var fan låg Filipstad? Det var här någonstans. Det är ändå i samma region av Sverige skulle jag säga. Okej. Okay. Japp, här är vi inne då i vad jag antar är hallen. Lite småknasigt golv med de här små fyrkanterna. Men annars, det är trägolv, det är bra, det är inte plastmatta. Jag ser dock plastmatta här inne och här inne. Det verkar man inte komma undan om man ska, om man barlingarna budget på under 100 lök. Då kommer man ju inte undan plastmattan, tror jag. Litet UFO i taket har vi. Ändå bättre kök här skulle jag ändå säga. Det är den här bruna plastmattan, vilket är en sämre plastmatta än den grå. Men luckorna och väggarna är ju desto fräschare, måste jag ändå säga. Lampan, det är en sån tråkig jävel, det vet man. Man tänder den så är det så här, mörkt, mörkt. I övrigt ser det fint ut. Jag menar, nyare spis, bättre vask, bättre luckor, ljus och fräft. Det här kaklet är ändå nice tycker jag. Men du måste ju måla om på väggarna och typ lägga trädgård möjligtvis. Annars skulle jag säga all good, speciellt för 75 000. Något äldre kyl och frys, men det är ju också sånt som går att byta ut. Jag menar, det är ett par tusen lappar. Då får vi spara undan tills du kan köpa nu. Det funkar så länge. Hur var det med fönster här? Är det något ljusinsläpp? Ja, men lite ljusinsläpp ändå. Det är inte världens största fönster. De har ändå så här, det är plats till ett köksbord.
Du kan laga mat. Här har du mikro. It's good. Jag vet inte om detta är ute i hallen. Jag antar att detta är ute i hallen igen. Här har vi då någon form av garderobslösning som också behöver fräschas till. Den ser lite deppig ut, men måla om återigen. Man behöver inte låta det vara så här någon konstig beigebrun. Så det var bra förvaring. Jag godkänner. Vardagsrum. Stort vardagsrum. Inte mycket ljusinsläpp dock. Det är en mörk lägenhet, det vet man. Jag menar, det är ett litet jävla fönster på väldigt mycket yta. Plus att du har det här liksom balkongen med tak ovanpå som gör att du får ännu mindre ljus in. Stort minus. Stort minus. Jag behöver ljus in, annars blir jag fucking depressed. Lite liknande tapet i den här som det var i förra. Det är när man inte vet, är det fläcket eller ska det vara så? Jag tror det ska vara så, men den är ju ful. Alltså den behöver ju, men åter, måla detta bara någon plain, antingen vit eller så är det lite såhär hemnettig och måla någon såhär typ off-blå eller något annat skit, kornblå typ. Det kommer ju så bli jävligt mörkt om du väljer typ en kornblå, men olivgrön, vad fan vet jag. Måla den någon snygg färg, då är man ändå så här, ändå direkt mycket bättre. Ute på balkongen, ändå ganska bra balkong. Jag menar, golvet är fint. Det här är lite fult. Det kanske man vill måla. Det ser ut som att man har ju målat utsidan och färg har sipprat in och så har man skitit i baksidan, vilket är lite konstigt. Jag hade nog målat det vitt om jag får lov att göra det för bostadsföreningen. Tänk om det här var vitt istället. Man har sina jävla sin tomatodling återigen här i hörnet. Det kan ju ändå backa. Är det någon jävla, vad är det för fabrik som ligger här? Det här ser lite trist ut. Den kanske inte är så rolig att ha. Skitsamma, mina tomatodlingar växer över här så jag inte ser skiten. Inne i sovrummet, ja, det behövs ju bättre golv, alltså det är ju trist. Eller en riktigt jävla stor matta. En matta som bara täcker hela golvet, då är vi också hemma. Och sen så behövs det ju målas om här inne också, för här är ju samma typ av tapet, bara att den här är lite mer rosa än vad den andra var. Once again, litet fönster alltså, vad är grejen med de små fönsterna? Varför har ni inte två sådana här bredvid varandra? Det hade definitivt gjort det bättre, det kan jag säga. Woo! Jävulen! Ja. Det här är nog det rummet som renoverades senast i det här hemmet, tror jag. Det här är det fräschaste rummet i hela lägenheten. Hur i hela helvete väljer man den där tapeten? Vet ni vad? Vi ska köra plast in allt. Plastmatta på väggarna, plastmatta på golvet. Och då har vi butiken bara, vet du vad? Då kan du få välja vilket print du vill. Nej. När kan jag det? Har någon jävel sagt och bara, åh, men jag gillar ju havet. Jag vill ha hav, bara horisont. Ja, what the fuck? Ja, det är ju inte ofräscht, det är det ju inte. Det ser ju rent och liksom nytt ut. Men det ser också för jävligt ut. Man hade ju skämt som det här var ens badrum. Alltså, hur fan kan man välja det här? Man ska lägga massa pengar på att renovera och så väljer man det där. Jag kan inte förstå det. Someone was drunk at the store, det är allt jag har att säga. God damn! Ah! Och det här är väl utanför huset, I guess. Ja, visst, absolut. Det känns som att du får mer för pengarna här. Men det är ju lite, det är ju något av en pest eller kolera situation, skulle jag ändå säga. Jag hade nu lagt mina pengar här istället, om jag ska veta ärlig, utan att veta någonting om områdena. Men det där badrummet är ju absolut ett problem. Tack så mycket för tiden, jag hoppas att videon var rolig. Om du gjorde det, vi supportar mig, då får jättegärna säga en video till. Jag har varit två stycken till det här. Det hjälper nämligen verkligen kanalen och uppskattar oss upp mycket. Så tack så hemskt mycket till er som gör detta. Så vänta, annan kinska med att jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hoi!